Du Lan, vart är vi på väg? Vi är på väg, som det är oktober och det är så Halloween känsla genom allting. Jag läser fan ingenting. Så är vi på väg till en Stockholms mest hemsökta byggnad. Vi har alla varit där förut, men vi har hört massa rykten och det har gått jättemycket rykten om det här stället. Att det är massa folk som har dött där och grejer. Och vi är så dumma så vi är på väg dit nu. Vi har med oss massa ficklampor och massa grejer. Vi ska dit och filma och kolla om det är så himla hemsökt som alla säger. Så ja, let's go. Det är det sämsta vädret som Sverige någonsin har haft. Ja, det regnar och är dåligt och hur mörkt som helst, man ser knappt någonting. Ja, så att vi kommer säkert dö också. Ja. Vi är beväpnade upp till tänderna faktiskt med yxa. Jag tar med mitt luftgevär till exempel. Så... Du har lyft upp ditt gevär? Nej, jag har kameror och grejer, så vi får se det geväret sen. Ja. Och jag är funktionsklädd med termobyxor, varmjacka, stövlar. För det är sjukt jävla regnigt och jag tror att det kanske börjar blixtra snart. Alltså. Vi får se, det är spökväder. Okej, boys, vad händer nu? Nu har vi gått in här i skogen ute på Värmdö och vi har kommit fram till en grind här som ser läskig ut. Ja, som inte ser hemskt trevlig ut. Jag tror inte det där, Jonas. Jag känner mig arg. Varför då? Jag vet inte. Vi får se vad som väntar här bakom. Det kan vara vad fan som helst egentligen. Saken är så att anledningen till att vi bara filmar nu när vi typ nästan är framme, det är för att vi åkte runt och letat hur länge som helst. Och sen är det så kallt så man känner knappt sina fingrar. Men nu är vi egentligen här och vi kan höja kamerans ISO så då ser man mycket mer än vad vi ser. För det är egentligen becksvart här. Jag ser ingenting nu. Jag ser inte ens er. Vi har en lampa i ansiktet. Men vi kör. Men det här är ju något gammalt, nedlagt, läskigt ställe. Nej men vi vet inte exakt vad... Åh jävlar! Vi vet inte exakt vad det är för ställe. Det är någon militärställe eller någon skola stack i kulan om. Mannen, jag är helt dyngsur! Det vi vet i alla fall är att det finns spöken och grejer här. Det är folk som har dött här, så att det är farligt som fan. Ja, det är farligt. Och vi är dumma huvudet som går hit. Ja. Och Kalle är så jävla nojig så han blev arg på alla nu. Han hittar inte sina vantar heller, så det är en dålig dag för Kalle. Nu har vi kommit fram till ett ställe där man ska gå in. Ja. För att komma in i den här bunken eller vad fan det är. Ja. Vi ska ladda bössan innan vi kliver in. Kalle är lite efterröstad. Nalle, jag trodde du var nojig. Jim står det på att stövla där. Tar du lugnt med Nalle? Nalle är på soluppdrag. Han kan inte bara gå in helt ensam. Boys, vänta. Vänta. Okej, okay, boys. Nu ska vi in alltså. Ja. Nej, vi kommer inte stå utan vänd. Jävla rätt. Ska jag fronta med kameran då? Nej, låt Kalle gå först. Ja, du får gå först. Oh, den här gången ser ut. Det här är en tystlig gång, kan jag säga. Varför gör du det här? Vadå, tänk om det här, det bor någon jävel här inne på riktigt. Vänta, det är det. Hey boys. Jag tror inte det är så bra att du droppar från taket. Du kan ju fan rasa in, liksom. Lyssna. Ja, jag kollar skräckfilmer, man ska alltid kolla the corners. Ska vi gå in där ensam? Liksom? Nej. Ska vi gå in där nu? Nej, inte ensam. Ja, boys, vi får inte gå vilse nu. Alltså. Jag har ingen jävla aning om vart fan går. Alltså. Oh, hörru, det går upp här. Det är typ en jävla övervåning här uppe. Vänta, vad är för någon som kommer? Fan, är det en jävla mordast här? Oh, det är asläskigt. Vadå, man kan ju få en bad eller fler? Kan man gå in i det här hålet? Nej, jag tror aldrig man kan med nu. Okay. Vad fan är Jonas? Vad fan är Jonas? Nej. Det här är inte okej. Nej, det här är fan inte okej. Jonas! Jonas! Jag kan bara skjuta. Jonas! Jonas! Vad gör du? Ni stod där och brydde inte om när jag sprang iväg. Så jag hade kunnat skjuta dig med lyft i vatten. Ja, just det. Bort din bästa. Eller galen i vatten. Vart fan kom det alltså från? Nu sker bara lite alltså. Vad snackar du om? Jag tror att jag ska skjuta det här. Alltså. Vad snackar du om? Den här ljus. Det är säkert bara en jävla idiot som har varit här och skevat. Vad är ljus? Det är som ljus. Alltså, det är alltid samma. Åh, det är fan ljus här inne. Det är
Nej mannen, det är för fan en blodig tröja. Nej, det kan inte vara äkta. Alltså det är grejen såhär, man har gått på sådana förut, det är alltid en massa skeva jävla sand som ska ut typ vända borta. Försöker göra det med sådana här ännu läskare. Det här kan inte vara äkta eller? Nej, okej nu börjar det finns nya. Kul om vallen är på mig. Det ser ut som det är äkta blod på väggen. Vad fan snackar du om? Men det ser ut som att det är blod på väggen där inne. Va? Blod? Där, man kan lika gärna vara lugn. Ja, jag visste att det säkert är fejk, men ändå. De som kommer. De som kommer nu. Det här är inte på riktigt. Softa, spring inte då! Spring inte! Ja, vad händer då, Kullan? Nej, på riktigt så, vi får skita det här. Jag trodde jag hade balsen, men efter det jävla blodet och skit. Även fast det kanske är fejk, vilket jag tror att det är. Men vi hörde något sjukt där borta nu. Så nu måste vi dra. Eller vad säger ni, boss? Ja, vi drar hem. Nu drar vi hem. Ja, nu drar vi fan hem alltså, tack där. Fy fan. Okej, damer och herrar. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, för jag tycker det är så sjukt obehagligt. Igår när vi var på det stället, jag sitter hemma och redigerar just nu och jag har bjudit över boysen. För vanligtvis brukar vi sitta på kontoret. Men jag vill redigera snabbt som fan när jag kom hem. Och då märkte jag det här. Jag kan visa först vanliga klippet. Man ser inte så mycket. Eller jag vet inte om ni ens märkte det. Men jag kan visa en gång till. Och nu kan jag visa det i halva speeden. Där ser man mycket tydligare. Det är alltså, om jag går tillbaka frame by frame nu, så ser man en fucking kille eller gubbe eller monster eller vad fan det är mitt i mörkret där vi gick. Det är alltså, man ser tydligt att det är någon som är där. What the fuck? Nej, det är sjukt det. Alltså... Det är så sjukt att jag blir helt, jag ryser. Man behöver inte hoppa till några slutsatser heller att det måste vara mördare eller att han ville mörda oss eller någonting. Men det här förklarar varför vi hörde ett ljud också och varför vi höll på att kissa. Den här grejen är ju mitt ute i ingenstans. Ja, det är mitt ute i ingenstans. Och vad fan gör någon där då? Jag förstår inte. Och det gör mig så rädd. Men det var allt för oss. Vi ska nog aldrig göra om det här. För det var, om det är folk som på riktigt bor på de här ställena. Men tack för oss, så ses vi i nästa avsnitt. Godnatt.